Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag visade ju i en vlogg där jag så här flätade håret för att jag ville se hur det blir dagen efter. Och så tyckte jag det blev lite mycket. Så denna gången så bara jag gjorde 3 flätor istället på varje sida. Men sen så kommer jag tänka på nu på morgonen att alltså jag tänkte inte fixa mig idag. För att idag tänkte jag bara ha så här en liten self-care dag. Där jag gör massa mysiga saker och bara tar det lugnt. Så det var jätteonödigt att jag stod och flätade håret igår. Och jag ska ändå tvätta håret ikväll. Så det var totalt onödigt. Och sen så körde jag hårolja den gången också. För att håret såg ganska frissigt ut. Jag sa det när jag flätade håret att jag inte är ett så stort fan av hur håret ser ut när man har haft det i flätor. Men att jag ville testa och experimentera med det lite. Och jag är inte helt såld. Jag känner mig lite så här Ronja Rövardotter typ. Men jag tänker ju typ om man så här hade, om man har det så, och om man skulle sätta upp håret lite så här kanske, så hade det kunnat vara fint. Att man liksom gör någonting mer med håret. Kanske gör kanske 2 någon inbakad fläta så här kanske på båda sidorna. Jag tror nog bara jag ska ha håret uppsatt idag faktiskt. Jag ska fixa mina naglar bland annat och då är det ganska skönt att ha håret bort från ansiktet. Just nu regnar det oss mycket så jag kan ju inte påstå att jag är taggad på att jag ska ut och gå. Det har typ varit så här dåligt väder nu hela det här året faktiskt. Och det har varit så regnigt och blött och skit varenda gång när jag har varit ute och gått. Så jag, eftersom det blir så himla blött i skorna och fötterna blir blöta, så typ glider mina fötter så här fram och tillbaka i mina skor. Så jag har fått jättemycket blåsor på fötterna. Som gör jätteont. Alltså jag är så blöt. Det har runnit igenom jackan. Hela min tröja är dyngsur. Mina trosor är blöta. Jag har gjort mig min iskaffe. Jag är besatt av iskaffe. Och det jag gör är bara att jag använder stevia droppar som är smaksatta. Sen så har jag i kaffe, isbitar och i kaffe. Nu så ska jag faktiskt ta tag i mina naglar. Jag gjorde ju det här senast. Jag tyckte färgen var jättefin. Men nu har jag lite mer nagelgrejer. Jag visar ju er det i en vlogg. Lite nya saker jag hade köpt. Så jag ska använda de grejerna och jag har en design i huvudet som jag vet att jag vill göra. Just nu använder jag topplack som inte är soak off. Så jag måste fila bort topplacket innan jag kan gå in med acetonen. För att ta bort resten av gelen, för att det är soak off gel. Det är det som är bra med den här gelen också, är att man kan ta bort det med aceton. För annars så måste man fila bort gel. Så nu när topplacket är borta så kommer jag använda acetonen och så här bomullspads. Så gör jag dem lite mindre så att de liksom så här passar på naglen. Sen så har jag folie och den kommer jag använda för att bara så här sätta runt dem. Sen så tar jag liksom bara massa aceton på bomullen. Sätter på så här. Tar aluminiumfoliet. Så slår jag in naglen så här. Nu har jag haft på det här i 10 minuter. Så nu kan man liksom bara så här, alltså skrapa av det. Och det är jättenice. För då är det jättelätt att få bort allting. Som ni kan se nu så är liksom allt borta. Och det är mina naturliga naglar. Så min tanke nu är ju att jag ska lägga på en bas av den här buildergellen och bygga upp lite tjockare naglar bara för att förstärka dem. Jag länkar alla produkter i beskrivningen. Sen så har jag tänkt att jag ska använda den här färgen. Så här lite hudfärgad. Lite genomskinlig. Nude-aktig.
över hela naglen. Och sen så ska jag använda de här rhinestonesen och sätta ut på hela naglen. Jag är färdig med en hand nu. Men klockan har hunnit bli ganska mycket så jag behöver faktiskt ta och äta lite lunch. Jag har faktiskt soppa den här veckan. Jag gjorde en linssoppa och sen till det så har jag ett bröd. Så det måste jag tillaga. Jag skulle tänkt på det lite innan. Alltså jag tyckte detta blev jättefint. Det enda jobbiga är att man typ såhär, man fastnar ju i grejer. Mukbang! Jag har baguette med lite färsk ost på. Alltså så här, jag gillar soppa. Jag tycker det är gott. Men jag föredrar soppor som liksom, alltså att där är bitar i. För som den här, den är ju helt slät. Och jag vet inte, alltså jag tycker bara, alltså när jag äter mat så vill jag liksom ha någon form av textur på maten och tuggmotstånd. Lite krispighet typ. Jag tycker tomatsoppa är jättegott. Men om jag gör tomatsoppa så gillar jag att ha pastabitar i. För när det är så här så är det bara som att, alltså jag hade lika bra kunnat dricka det här. Varför äter jag det? Så själva smaken är jättegod. Men den är jättetråkig att äta. Jag stekte gul lök, vitlök, morötter i sambal oelek. Och sen så hade jag i vatten. Krossade tomater, grönsaksbuljong, jag hade i oregano och röda linser. Kokade upp det, sen så körde jag det i mixern så att det blir så här slätt. Jag gillar inte konsistensen på linser, så det var därför jag gjorde en slät soppa. För linser, alltså jag tycker inte det är äckligt men jag gillar inte konsistensen så jag vill inte jättegärna äta det. Men det funkar när det är så här. Så är det jättegott att doppa baguette med färskost på i det här. Alltså jag blir jättenöjd med mina naglar. Nu ska jag bara göra samma på den här handen. Men denna ska jag filma. Gör så här, jag kan använda båda mina händer till att göra saker. Jag använder högerhanden mest, liksom jag skriver med högerhanden. Jag gör mest saker med högerhanden, men jag har typ inget problem med att göra saker med vänsterhanden. Det är typ, det är lite svårare, men det blir typ ingen skillnad jämfört med när jag gör det med högerhanden. Men när det kommer till mina naglar så blir typ alltid resultatet bättre när jag använder vänsterhanden. Även fast jag egentligen borde vara bättre med högerhanden. Egentligen så borde jag filma när jag gör min högerhand för den brukar bli bäst. Jag vet inte. Men nu har jag sparat vänsterhanden så att jag kan filma den. Jag tänker senare så ska jag tror jag ska göra fotbad. Jag tror jag ska lägga en ansiktsmask. Jag ska tvätta håret idag och göra lite inpackning. Bara ta en väldigt chill dag för jag har varit väldigt stressad för att jag har ganska mycket att göra den här veckan. Eftersom jag hade teknikstrul förra veckan så hamnade jag lite back. Jag tycker inte om att så här redigera videon som ska upp den dagen jag redigerar på samma dag. För att om det blir något problem så kanske jag inte hinner få upp det när den ska komma upp klockan 6 liksom. Så jag gillar att ha lite framförhållning så att exempelvis om någonting skulle gå fel så har jag tid att fixa det. Men eftersom jag hade så mycket teknikstrul förra veckan så är jag i den situationen nu där jag liksom behöver sitta och redigera den video som ska upp den dagen på den dagen. Så den här veckan försöker jag liksom så här komma i kapp så att jag inte behöver oroa mig så mycket över det. För det är typ det enda jag går och tänker på. Jag vill spela Valorant för att alltså Sebbe köpte sånt här battle pass till mig. För man kunde få massa saker och jag tyckte de sakerna var söta för att det var typ katter och grejer. Och då måste man liksom så här spela för att typ, alltså få komma upp i högre level för att få alla grejerna. Och så får man så här daily tasks som man ska göra och om man gör dem får man högre XP. Så jag behöver ju göra dem. De grejerna varje dag. Nu är båda fingrarna färdiga. Det tog ett litet tag. Det är det som är lite tråkigt med att göra naglarna är att det tar
flera timmar. Men jag försöker ändå göra dem typ en gång i veckan. Så varje gång jag gör dem så övar jag ju. Och då blir jag bättre och så går det snabbare. Alltså så här att bygga själva nageln tar inte så lång tid. För att det har jag ändå gjort många gånger nu. Så jag tycker det går relativt snabbt. Men sen sätta fast stenar och sånt här tar ju en liten stund. Selma! Jag ser inte när du är framför mig, Selma. Selma! Kom här! Och lägg mitt knä. Så! Jag längtar till Sebbe kommer hem. Så jag ska ligga här lite. Jag börjar bli lite småhungrig också. Mina mest använda body lotions kommer från Lidl. Mina mest använda body... Hej! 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 Hejsan! Jag ska ta duschen nu och jag ska ju tvätta mitt hår och jag ska göra inpackning och jag kommer att använda favoritinpackningen som jag har just nu. Jag gav ju en hel recension på hela den här hudvårdsserien, höll på att säga hårvårdsserien. Vad jag tyckte om exakt alla produkter i videon där jag visade hur jag klippte mitt hår. Så om ni vill ha mer djupare recension på den här så kolla på den bloggen. Jag tycker om den här jättemycket och jag, alltså jag, en eller två användningar kvar. Men det ska bli skönt att tvätta håret i alla fall. Jag kammar alltid igenom håret innan jag hoppar in i duschen. Och just det, jag låter hårinpackningen sitta i 10 minuter. Och jag gör det i duschen efter jag har schamponerat håret och hållit ur schampot. Tar i hårinpackningen. Har i 10 minuter och då brukar jag stå i duschen för att det är varmast inne. Och så brukar jag kolla på TikTok samtidigt så att tiden ska gå snabbare. Och sen efter det så använder jag balsamat. Jag vet faktiskt inte hur mycket klockan är. Jag fastnade lite i soffan och redigerade lite TikToks för Sebbe duschade. Klockan är 26. Så då hinner ju ändå mitt hår torka ganska mycket tills ikväll. Jag tänkte jag ska testa att gå och lägga mig då med lite fuktigt hår. Och så tänker jag att jag ska styla håret imorgon istället. Och så ska jag använda min värmeborste då. Så att håret liksom får torka, självtorka. Men att jag går igenom med värmeborsten imorgon för att bara styla håret. För jag har den här värmeborsten från Revlon. Jag tror den är från Revlon. Och den är bäst att använda på torrt hår för att håret kan bli väldigt skadat om man använder den på blött hår. Jag ska tvätta mitt ansikte med den här rengöringen från Claire's. Alltså den här är snart slut. När den har tagit slut så ska jag köpa rengöringen som jag hade innan. Jag hade CeraVe's Foaming Oil Cleanser, om den heter det. Jag tyckte om den väldigt mycket. Det är en skitbra budget rengöring och alltså den håller så länge. Jag köper den stora förpackningen. Alltså den håller minst ett halvår. Den här rengöringen är också jättebra, jag tycker om den väldigt mycket. Men jag vill inte lägga så mycket pengar på en rengöring. Lite ansiktsmask. Den här tycker jag om att använda lite då och då. Den är lite exfolierande. Och sen så är det även en lårmask. Jag använder inte den här så himla ofta. För att det är en lårmask. Och lårmaskor är ju väldigt uttorkande. Även fast jag har fet hy. Så har jag ändå torr hud. Jag använder inte lårmaskor så ofta. Särskilt inte på vintern. För då är jag extra torr. Jag brukar heller inte låta den sitta på så jättelänge. För att då blir min hud alldeles för torr. Jag brukar liksom inte låta masken torka helt. Utan jag sköljer av
innan det har hänt. Sen lite body lotion, min favorit från Lidl. Jag sa innan att jag skulle göra fotbad. Jag orkar inte det. Det blir inget fotbad idag. Jag brukar använda retinol varje kväll, men när jag använder exempelvis en ansiktsmask som den här som är lite exfolierande, så brukar jag skippa retinolen för att jag har en känslig hy. Så ibland kan jag bli lite extra irriterad, särskilt om jag använder många olika produkter och många olika produkter med aktiva ingredienser till exempelvis. Så nu ikväll så kommer jag nöja mig med en fuktgivande toner och en nattmask. Den här är snart slut. Åh gud. Jag kommer behöva klippa upp den snart. Så då kommer det ju vara en del produkt i. Men jag vet inte riktigt vad jag ska använda efter den här. För jag har inte direkt någonting. Jag har liksom min vanliga dagkräm. Men jag tycker om att använda någonting lite fetare på kvällen. Har ni något tips på en bra nattkräm eller nattmask? Så använder jag X-Lash. Och alltså jag läste någonting helt sjukt om X-Lash. Det kanske inte är någon nyhet med att franserum kanske inte är det bästa att använda. Man kan få väldigt mycket biverkningar. Men en biverkning som man kan få av franserum tydligen, det är att ögonen så här blir mer ihåliga. Och när jag läste det så kom jag på liksom att det har jag tyckt ett bra tag nu. Att mina ögon liksom, det ser ut som de sitter djupare in i mitt ansikte. Och alltså som ni ser här under mina ögon. Att det är väldigt så här djupt här och jag har fått väldigt mörka ringar under ögonen. Och det har jag tänkt ett tag och bara, så har inte jag sett ut innan liksom. Men sen så har jag tänkt bara så här, men jag har blivit äldre och ju äldre man blir ju mindre fett har man i ansiktet. Men så läste jag det och jag bara, tänk så är det ögonfransserumet som har gjort det. Och då kan man ju tycka att då kanske man ska sluta med franserumet. Men jag vill ha långa ögonfransar. Jag brukar alltid försöka ta av den här turbanhandduken så snabbt som möjligt. För att mitt hår torkar så långsamt. Och det håller fast vid fukt extremt mycket. Så mitt hår är liksom så blött. Så den där turbanen har jag liksom absorberat upp så mycket vatten som den bara kan på typ 5 sekunder. Så det gör liksom ingenting för mig att ha den på längre för att den är så blöt så den kommer ändå inte torka mitt hår utan det kommer bara ta längre tid för mitt hår att torka eftersom jag har på en blöt handduk på håret. Så jag brukar alltid försöka ta av den så snabbt som möjligt och sen låta håret lufttorka så här så går det mycket snabbare. Nu så ska jag spela lite Valorant med Sippe. Han ville spela med mig idag. Alltså jag, nu när jag duschade så tappade jag en sten här på tummen och en sten här på det här lilla fingret här. Alltså jag vågar typ inte göra någonting med mina vloggar med för att en av mina vloggar blir så här flaggat för olämpligt innehåll. Och då blir liksom videon begränsad. Alltså det visas i princip inga annonser på det för att det anses inte vara annonsvänligt material. Och då får man heller liksom inte lika mycket visningar på den videon. För att eftersom YouTube inte tjänar några pengar på den så pushar de heller inte ut det. För att det inte kan visas någon reklam på det. Och händer det med en video så kommer det hända med fler videos som man laddar upp. För det är liksom så YouTube fungerar. Och det suger så mycket. Och då valde jag att så här överklaga det. Och sen så efter jag hade överklagat det så kom det tillbaka igen. Och då blev jag dömd med att det var olämpligt material och då sexuellt material. Jag bara, what the fuck, jag har inget sexuellt material liksom. Men tydligen, så nu när jag så här råkade räcka fuck you-fingret, alltså det kommer säkert bli så här olämpligt material. Hatfull gest. Det är lite som när man så här åker fast i kontroll på självskanningen på ICA.
händer det en gång, sen händer det fan 15 gånger till. Och det känns som det kommer hända med mina vloggar nu. Och det vill jag inte. Oj, börjar du väcka? Ja. Du börjar väcka? Ja. Du är crazy girl. Ja. Du borde säga det till henne. Varför det? Bara 600 år från nu. Det känns väldigt vapen att köpa så. Alltså jag fick för mig så här att jag skulle bygga typ en kyrkogård i Sims. Så att jag kan, alla simmar som dör, de ska ligga där. Låter helt sjukt när jag säger det. Men mitt spel kraschade typ. Så det jag gjort sparades inte. Kul. Alltså jag har hållit på med den här boken hur länge som helst. Jag började läsa den när jag åkte tåg. Så läste jag på tåget. Och sen så har jag inte läst på flera månader nu. Men alltså den här är inte så intressant. Så det är inte så att jag är fast i den och vill läsa färdigt den. Men ni får jättegärna lämna boktips. Om ni har tips på någon bok som är skitbra. Jag är lite så här allätare. Jag tycker om många olika genrer. Imorgon så har jag faktiskt tillgång till vår bil hela dagen. För Sebbe ska jobba hemifrån. Så jag tänkte att jag ska passa på. Och så ska jag köra och handla lite saker som jag skulle köpa ett tag nu. Bland annat lite jord och sånt här så jag kan plantera om min växt. Så morgondagen kommer vara lite mer händelsefull än den här dagen. Men eftersom jag vloggar så här liksom dagligen. Så tycker jag också det är viktigt att visa upp en dag där jag liksom inte gör särskilt mycket. För det är också väldigt viktigt att ha dagar där man liksom bara gör precis vad man vill göra. Man tar det lugnt. Man behöver inte ha några krav på att man ska göra massa saker. Så att man hinner återhämta sig och få vila. Och jag vill liksom inte att man känner att... Alltså när man tittar på mina vloggar att man känner att alltså man mår dåligt över att man inte har varit produktiv en dag liksom. Jag vill också visa att man, alltså det är okej att ta det lugnt. För jag känner väldigt ofta, många gånger ibland när man tittar på vloggar och sånt här, folk gör tusentals saker, springer runt överallt, får gjort hur mycket som helst på väldigt kort tid. Och ofta är det ju så här att det är filmat över flera dagar. Men när man tittar på det så känns det liksom som att det sker på den lilla tiden som man ser vloggen som kanske är 30 minuter. Men det kanske är en hel vecka som är inklippt på 30 minuter. Men när man tittar på det så fattar inte riktigt hjärnan det. Utan då kan man lätt känna sig väldigt värdelös och att man inte är produktiv och man inte får någonting gjort. Och att man mår dåligt av att man vilar och liknande. Vilket är liksom jättedumt. Jag kan ibland känna så. Och jag har verkligen så här rensat bort typ folk som jag har följt som jag känner att när jag ser deras vloggar så mår jag dåligt över att jag typ inte gör 1000 saker på 30 minuter. Så jag tittar inte på sånt mer. Men ja, alltså jag vill bara inte att man känner att man alltså skulle vara dålig på något sätt för att man försöker ta det lugnt. För att det är jätteviktigt att ta det lugnt. Och det är någonting som jag det här året har satt som ett mål för mig själv att verkligen fokusera på och verkligen ta mig tiden till att faktiskt få vila någon dag i veckan och bara ta det lugnt och göra vad jag tycker är kul den dagen och inte känna någon press på att jag måste prestera eller göra massa eller få massa gjort. Men ja, det får faktiskt vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni alla får det så jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!